Har ni funderat på hur ert företag ska kunna dra nytta av den digitala utvecklingen? Genom att delta i vårt program Indigo kommer ni kunna få svar på vilka digitala lösningar som kan leda till både ökad konkurrenskraft och lönsamhet för just ert företag. Många små och medelstora industri- och teknikföretag har redan förstått vikten av att digitalisera sin verksamhet. Digitaliseringen skapar möjligheter att göra nya saker på nya sätt med hjälp av smarta digitala lösningar. Lösningar inom bland annat marknadsföring, transport, produktion och produktionseffektivisering, administration, kundsupport eller resursåtervinning. Indigo ger er verktygen för att hitta dessa lösningar. Men vad får ni då i Indigo? Vi utgår efter en beprövad arbetsmodell där vi inleder med en utförlig analys. Därefter följer vi upp med nätverksträffar, workshops och coachning för att kunna stötta er i jobbet att ta fram ett digitaliseringscase. Under programmets gång kommer vi sedan tillsammans jobba praktiskt med ert case. Efter programmet kommer ni vara rustade för att på egen hand kunna jobba vidare med er strategi samt både befintliga och framtida case. Ta chansen att anmäla er till Indigo och häng med i den digitala utvecklingen innan det är för sent. För att anmäla ert intresse går ni in på www.iucstalverkstad.se och klickar er vidare till Indigo där ni också kan läsa mer om programmet. Indigo är ett utvecklingsprogram med nationell spridning och som är finansierat av Tillväxtverket. Programmet drivs av IUC Stål och Verkstad i samarbete med Compare, Bergskolan, Örebro universitet, Findit och medfinansieras av Region Värmland, Region Dalarna, Örebro universitet och Region Örebro län.